Jag heter Emma Hocker, jag är konservator på Vasamuseet och vi har kommit till Visby och Riksantikvarieämbetets fina förläggning här, anläggning här, att undersöka pigmentspår som vi förhoppas kan hittas på skulpturerna vi har på Vasas stora kajuta. Under 90-talet har vi gjort mycket undersökningar av pigment på exteriören av skeppet och hittat mycket information där, men vi har aldrig tittat närmare på insidan av skeppet. Och nu har vi en projekt att fokusera lite på den där. Men vi har en stor utmaning här, för skulpturerna på insidan är väldigt snittna. När deras fastningar och spikar rostat sönder har skulpturerna ramlat ner på däcket och blev utsatt till alla ström som kom genom skeppet där. Så vi har problemet, de är väldigt slitna, det är väldigt lite pigmentspår kvar. Så vi söker ordentligt under mikroskopet först att hitta någonting. Och sen vi kan analysera med fina utrustning här. Gå lite djupare. Problemet är att man inte ser några färgrester. Men, och det är inte säkert att de finns här heller. Så då får man gå in och leta efter det och förhoppningsvis hitta dem. Men om man ser till helheten på skeppet så finns det ju väldigt mycket färg bevarat på exteriören och väldigt tydliga färgspår och så. Men nu är vi liksom inne i en annan typ av material som har varit legat på ett mindre fördelaktigt sätt. Och ja, det är inte säkert att det finns just någon färg. Men utmaningen är ju nu, eftersom det här är en interiör på skeppet, är ju först och främst att försöka komma fram till om det har varit målat enligt samma principer som exteriör. Och om vi kan bara komma fram till det, då har vi någonting att gå efter. Men det kan i och för sig, samma typer av skulpturer kan vara målade efter andra principer än det som vi känner till från exteriör. Det har varit jättebra att komma till Visby här och träffa personalen här och se hur mycket utrustning de har här. Och finns expertis att vi kan ta nytta av, för vi har ingenting inom vårt lokal som kan hjälpa till och hjälpa med analyser här. Så det är bara ett samarbete med kollegor och vi kan diskutera olika idéer och del av kunskap här. Så det har funkat jättebra. Så vi är väldigt nöjda med besöket här.